och välkomna igen. Idag ska vi hantera utomhusmiljöer. Det är det som står på agendan för idag. Vi kommer att använda i ganska hög utsträckning någonting som heter HiMaps. Och en HiMap, för de som undrar vad det är, det undrar jag också faktiskt. En HiMap är en gråskalig bild. Och beroende på vilken färg den här gråskalan har, motsvarar det olika höjder i en terräng som man gör. Låt oss säga att du har en bild som är någon gråaktig nyans. Och i sådana fall så kommer då de ljusare punkterna i bilden att bli höjder i våran terräng. Och de mörkare partierna kommer att bli dalar i våran terräng. Genom att tillverka sådana här bilder som är i gråskala kan vi då få fram en höjdkarta eller en HiMap i våran värld. Det finns massa olika sätt att göra de här. Jag kommer i föreläsningen som vi kommer att se idag, kommer jag att visa på hur man kan ta vilken bild som helst och använda som en HiMap. Vi kommer att använda oss av grafikprogram, GIMP är det som jag kör i ganska hög utsträckning idag för att skapa oss trovärdiga. Vi kommer att titta på ett väldigt vanligt sätt att generera sådana här HiMaps, och det sättet är att man gör så kallade clouds, man genererar moln i grafikprogrammet. Och med hjälp av det här molnet som då blir tämligen stokastiskt så kan man då utifrån det här molnet få en terräng som ser någorlunda naturlig ut. Det finns andra sätt att göra terränger på. Vi kommer att kika på ett program som, förlåt mig, bara finns på Windows. Det finns andra program för Macen, jag är säker på det, men jag har inte letat upp några faktiskt. Det finns ett Windows-program som heter L3DT, Large 3D Terrain Generator, som är ett smått fantastiskt program som kan generera terränger, generera ytor och texturer och allt sånt där. Vi kan låta programmet säga till hur stark påverkan, erosion och så vidare ska ha på våran 3D-värld. Så L3DT kommer vi använda för att generera lite tjusigare världar. Kommer även att fortsätta det där med att generera bättre världar med att lägga på lite träd, lägga på dimma, ändra ljussättningen lite grann. Vi kommer att använda så kallade skyboxar så att man slipper det här blåa när man tittar ut över horisonten. Att vi kan få riktiga skyboxar så att vi kan se himmel och solar och sånt där lite grann. Så, mycket kul blir det idag. Temat är utomhusmiljö, så vi tar väl och sätter igång.